Det är tidig morgon i Lecco vid Comosjöns strand i norra Italien. Marssolen har börjat värma upp landskapet och Alperna tonar upp sig i fjärran. Lecco ligger i Lombardiet, en av Europas så kallade motorregioner. Tätt befolkad med 9 miljoner invånare och med huvudorter som Milano, Bergamo och Brescia, men också med små medeltida byar. Nu har Trollhättans stad och Innovatum inlett ett samarbete med Lecco. Dörren till den italienska marknaden har öppnats. Under en högtidlig ceremoni manifesterades det kommande samarbetet. Gert Inge Andersson, Trollhättans kommunalråd, och Giuseppe Colombo från Illexport klippte bandet gemensamt till det nya kontoret för fyrstadsföretagen som vill göra affärer med Italien. Genom kontoret kan företagen få tillgång till dator, telefon, kontorsservice och hjälp med översättning. Med på konferensen var förutom kommunalrådet Gert Inge Andersson, Il Sindaco på italienska, också Stig Fredriksson, Livio Benedetto, Per Lövenlid samt Olle Joneng som är internationellt ansvarig inom Västra Götalandsregionen. Dessutom deltog Ronny Brorsson från Företagarna i Trollhättan med 260 företag samt Jan Björk från Karlman Produkter i Vänersborg. Staden Lecco ligger vackert vid Comosjöns södra strand och har 48 000 invånare och med en timmes bilresa till Milano. Här finns företag verksamma inom mekanisk industri, el och elektronik. Städerna Lecco och Trollhättan har mycket gemensamt. Båda ligger långt framme inom miljö och miljöteknik. Bakgrunden till samarbetet är att Trollhättan, liksom övriga fyrstad, snart upphör att vara ett mål 2-område. Däremot har EU andra stödprogram som kräver att man har europeiska samarbetspartners. Det är viktigt att man lär känna varandra och bygger upp ett ömsesidigt förtroende för att kunna starta gemensamma projekt. Meningen är att alla ska dela med sig av kontakter och kompetens, både inom offentligheten och näringslivet. Företagets behov kan variera. Kanske vill man sälja något, kanske söker man en agent eller en samarbetspartner. Intresserad? Kontakta Innovatum.